Hej! Välkommen in. Tack så mycket. Är du den vi letar efter? Ja. Bra, ja, det är klart. Vad heter du? Mitt namn är Andrea. Jag är 21 år gammal och jag bor i Oslo. Vad tänker du sjunga? Jag ska sjunga en låt som heter Mist med Ella Henderson. You think you're mist? Well, let me tell you this. The love I felt for you has flown away. And now all you see, what you've done to me. So all I can ask is why you made us feel like one. I should have known you were wrong. Oh yeah, you did it on your own, now you gotta go. Oh no, I won't let you bring me down. You try to hurt my feelings, stop me from dreaming, but here I draw the line. I wish you luck in life and good. Bye. Kan du ta någonting med lite bite i nu? Ja. Ja, jag kanske kan sjunga The Way då med Ariana Grande. Ja. Eventuellt. You give me that kind of something, want it all the time, need it every day. On a scale of 1 to 10, I'm at 100, never get enough, I can stay away. Cause if you want it, I got it every day. Be your lover, your friend, you find it all in me. Stay by your side, I never leave ya. Cause I ain't going nowhere, cause you're a keeper. So don't you worry, baby, you got me. I got a bad boy, I must admit it. You got my heart, don't know how you did it. But I don't wanna run away, I don't wanna hide the way to feel when you're next to me. Cause baby, I love the way, I love the way. Baby, I love the way, I love the way I love fan you. Fan också, du är söt som tusan och du har rätt attityd till det här. Du kommer in och har bra smak, det känns nu. Mm. Sjunger låtar som är nu, man vill så mycket att det ska sitta. Du får en chans till, välj en refräng på något annat. Diamonds, det, alltså... Rihanna låtar ofta rakare. Ariana Grande är så jävla komplex. Ja, hon är ju det. Don't you know I could use somebody? Don't you know that I could use somebody? Someone like you. Jag måste väl säga nej. Jag säger nej också. Ja. Tack för att du kom. Tack ska du ha.